No, I didn't kill her. Just didn't like her. Valentin Exchange, hur kan jag hjälpa till? Jag dödar för att stilla hungern i min själ att behålla det tyst. Under natten och under dagen. Under trädet. Och när vi älskar helt utan passion. Min sorgliga dam. Baby, I did it all for you. I thought you'd dig it. Yin to my yang. Lightness that greets my dawn. Ja, tyvärr. Hallå? Så där, ja. Du alltid gillar, va? Att jag skulle försvinna i dina tankar, din gamla poet. Som ingen någonsin har hört talas om. Ung. Ung poet. Inte gammal. Ja, men det är väl lika bra att ni tar den. Ni bor ju trångt och kan behöva utrymmet. Nej, men det är bättre att ni tar den. Det ligger ju närmare era jobb praktiskt. Nej, ta den ni. Det är inga problem. Okej. Okej? Okej. Okej. Då tar vi sommarstugan. Nej, då. För helvete. Den har jag jobbat asmycket på och rustat upp varje år. Så att ni har ingen semester att snacka om dessutom. Ni får ge stugan. Ska ni vara hur mycket ni vill. Vad fan menar du? Ska ni både ha huset och sommarstugan? Så får ni bilen och farsans flugfiskedragsamling. Är du dum i huvudet? Jag skulle inte behöva springa iväg varje gång jag gör något fel. Och faktiskt... Alla vill faktiskt göra fel någon gång för utvecklingens skull!